massa goda nyheter här i parken så jag tänkte testa. Häng med! Tack så mycket! Det här ser ju smarrigt ut. Ja, då ska vi se. En farbror Arners med marshmallow. Det har man fått den här. Här har vi den rackan. Knacklar. Läcka gräddglass med marshmallow. Smak doppad i mjölkchoklad med krispig kakaobullar. Det är jäkligt bra. Smakar marshmallow, ja. Kan nog vara en av dem som jag beställer nästa gång. Ja, det var det dags för en till nyhet här. Hockeypulver som ska vara supersalt. Luktar lakrits. Jag gillar ju salt. Däremot gillar ju inte lakrits. Det är väl lite orättvist att säga att den är helt okej. Gillar man lakrits så gillar man den här. Då har vi den tredje nyheten. Här i Lisbergsminuten så har vi en ny churrosglass. Ja, ni hörde rätt. Churrosglass. Vad vore ett churrosglass-test utan att jämföra med en riktig churros? Det är faktiskt mer likt än vad man tror. Det var riktigt god. Måste jag välja en riktigt varm dag, då går jag på churrosglassen. Då är det lite mer molnigt och så. Då tar man en klassisk churros, det går aldrig fel. Man kan ju inte heller undvika förra årets nyhet. Kanini som fortfarande finns kvar i parken. Det måste man ju avsluta med en varm sommardag. Vi ses!